Det där kan vi inte ha på bild. Vi är ju båda simtränare i simklubben Neptun. Yes. Du är huvudtränare. Niko Martikainen, huvudtränare. Assisterande tränare Nils Zetterström. Och jag är även en av arrangörerna utav Ångaloppet. Det är därför jag klipper ihop den här lilla filmen. Jag tänkte bara att vi skulle gå igenom lite vad vi har arbetat med under veckan. Vi tror att det kan vara tips även för er som inte har varit med på båten här. Vi har simmat både från punkt A till punkt B. Även gjort lite rundbanor. Och fokus har varit på öppet vattensimning, men vi har även testat på swimrun för de som inte har testat det tidigare. Vi har sprungit på kvällarna, rörlighetsövningar, Lite fridykning. yoga. Vi kan ju nämna det viktigaste, det är ju säkerheten. Att man meddelar sina anhöriga och sina vänner vad man ska ge sig ut på och ungefär hur länge man är borta. Att man helst inte ska simma själv. Det är även viktigt att man känner igen vilken sorts av miljö jag ger mig ut på. Ju mer man vet om sitt utflyktsmål, desto bättre är det. Och det går även de här safety boys där man kan ha med sig en mobil också, när man, även fast man är ute på öppet vatten och simmar, är ju jättebra att ha. Så där, nu är jag uppe från vattnet här. Vi har hämtat en av lägrets deltagare, Pierre. Hej! Tjena! Jag heter Pierre. Jag bor nere i Småland, Gislaved, hållit på med triathlon sen vi körde med neonrosa kläder, och det är ju tillbaka lite grann nu, men det betyder någonstans på slutet av 80-talet. Jag har börjat ta upp det där igen, skitkul. Jag kör framförallt lite kortdistans, olympisk och sprint. Svenska kuppen finns det någonting som heter. Och då hamnar du på det här lägret för att du ville boosta din träning inför sommarsäsongen? Ja, men självklart. Jag tappade 40 sekunder på mina konkurrenter, så de var ju tvungna att hämta igen. Ja. Bra. På den här resan skulle vi göra en längre simning där vi simmar från punkt A till punkt B, där vi hade dels den här stora båten som följebåt och vi hade vår lilla ribbåt med oss. Ska du göra en sån längre simning, då gäller det att vara lite sunt förnuft. Att du kan resonera med din tränare eller med dig själv innan. Precis, är det öppen simning och sträckan är 3 kilometer, 4 kilometer och du har simmat som längst simmat 1,5-2, då behöver ju du vara förberedd på den sista biten av den simningen. Och ledarna och säkerhetsteamet måste också känna till att okej, nu kör vi så långt vi orkar, precis som du sa Nils. Och sen att man är beredd att plocka upp eller avbryta sig. Det vi gjorde var att vi hade flera etapper som vi tog oss till, och sen så var det vissa som fullföljde hela simningen, andra hoppade av allt eftersom. Vi hade även en säkerhetssimmare som simmade längst bak med fenor och stöttade de som inte var lika erfarna simmare. Och sen såklart också att tänka på, det är ju varma eller kalla vatten. I Sverige just nu när folk börjar hoppa i plurret så är det ju fortfarande väldigt kallt i vattnet. Och det är en chock när man hoppar i. Här nere är det ganska perfekta temperaturer just nu, men senare i sommar kommer det bli för varmt. Framförallt att simma med våtdräkt. Precis. Och det är också en säkerhetsaspekt som man måste ha med sig i den här sporten. Precis, och framförallt om man ger sig ut på varmt vatten och har våtdräkt, då måste man vara avsiktig man inte blir överhettad. Det har ju hänt vid flera tillfällen, inte i den här resan, men det händer ju titt som tätt att man får en överhettning, och det i kombination med att våtdräkten sitter väldigt tajt. Det är ju en panikartad känsla, och även erfarna simmare och atleter tappar kontrollen, och det måste man tänka på. Att är det varmt, ska jag verkligen simma med våtdräkt, eller kan jag simma med en långjohndräkt eller neoprenshorts eller bara vanliga badkläder? För de som är lite nya i triathlon och öppet vatten, har du några bra tips att ge? Ja, men först och främst, jag tycker var lite open-minded, ta det för vad det är. Det vore kul om vi kom bort från tidshets och jaga splitt-tider på simning eller cykel eller löpning överhuvudtaget. Bara kör och njut av, i det här fallet, njut av vädret, njut av bra sällskap, njut av vattnet och ha kul. Absolut, det är det viktigaste. Sen har vi motsatt effekt när det är kallt i Sverige. Att om vi är varma och hoppar i och det är jättekallt, då kan man ju också få en chockartad situation. Så det bästa är att man i kallt vatten, att man ser till att man skvätter ansiktet med det kalla vattnet, så kroppen gör sig beredd på att oj, nu är det här jag ska in i. Så det inte blir som en chock.